allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig, Lukas Gummesson. Den här nya Silver Promon har betytt många nya kort i spelet och en av dem är såklart Anthony Elanga, Man Uniteds nya stjärnskott, som såklart även är svensk, vilket gör den här videon lite extra intressant. Och i varje år när jag börjar köpa ett alternativ så köper jag alltid ett allsvenskt silverlag. Och det gjorde jag under hela året. Jag spelade väldigt mycket på Silvers förra året. Jag tyckte väldigt, väldigt mycket om Future Stars silverspelarna från förra året. Så att, jag är jävligt taggad på den här silverpromon. Och vi ska leka lite med våra silverlag här nu. Men innan vi gör det tycker ni ska lämna like när vi åker till att glömma att subscribe min kanal för mycket, mycket mer sådär i framtiden. Okej, vi går in och kikar då. Jag har ju faktiskt gjort klart till Langa. Det krävdes en 83 rated skåd eller något sånt där för att göra klart honom. Vi ska se om vi kan hitta vårt silverlag. Där har det varit enda laget som inte hade några massa olika konstiga saker i sig. Men vi har ju några av de här då som är viktiga att ha för den här skådbärdesgrejen. Och vi ska även göra icon swaps och allt sånt där också. Så att, det, inte just i den här videon, men i framtiden så kommer vi att behöva göra det. Och vi kikar lite här, vad heter de? Silver Stars heter de så? Jag tror att de heter så. Där har vi Silver Stars. Anthony Elanga i och med United-lirare, men eftersom att han är svensk så kommer vi att kunna få in honom i laget. Det kan ju bli så att vi behöver skippa åt igenom här. Har vi någon annan silverback då? Någon svensk silverback? Finns det någon? Gudmundsson, vad är det för jävla kort? Oskar Wendt kan vi inte ha. Nej, check kan vi inte heller. Kanske blir Strand då vi får slänga in. Vi slänger in Strand. Vi håller allsvenskt här. Se om vi kan få honom hyfsat billigt i alla fall. Det har varit nice att kunna få honom 5-500 eller något sånt där. Silverspelen är säkert svindyra nu här och kondenser. 650 får man betala för honom. Det är ju fan vansinnigt. Men in kommer han i alla fall åt Geno. Jag vet inte riktigt om han kan säljas för någonting. Han är ju gnagare, så det borde man kunna göra. Elanga i alla fall kliver in istället för Ludvigsson. Och vi har då Fransson på mitten. Elanga har ju high medium, 4-star. Som du ser så har han jävla bra agility. Och han kommer att vara ruggigt fin. Som en silverspelare. Vi har honom på kanten, vi har Stefanelli och Nyman på topp. Vi har, jag vet inte vad vi har för fler silverspelare. Det är möjligt att vi har fler silverspelare som jag inte ens vet om. Nej men vi har Ergota för fan. Och det är ingen som säger någonting. Jag förstår inte vad som händer. Ergota slänger vi upp på topp. Vi fick ju honom förra veckan. Och det är ett otroligt silverkort. Medium low där på honom. Men det är en riktigt fin länk där såklart. Vi har ju Elanga. Så att jag tänkte att vi ska gå in och kika lite på vilka så här objectives man kan få. Det är kul att samla ihop de här silverkorten och lira. Problemet är att det inte finns någon så här ställe att använda dem. Men de är ändå roliga att samla ihop sig till. Och de här kommer jag göra när jag gör mina icon swaps och sånt där. Talismagno och Talismagno, om ni vill ha något bättre uttal på den. Men typ Cherky och sånt där kan man ju få. Men det finns ju även den här, inte den, utan det finns ju en annan. Ska vi se, vad fan är den? Den här får man i Silver Lounge. Man får två stycken den här veckan i Silver Lounge. Det är ju rätt nice. Men det ska finnas någon där man får en hel del packs. Jag vet inte, vad fan hittade jag den då? Det ska finnas någon silvergrej där, Silver Gauntlet. Så Sterling Silver, man ska vinna 3 matcher och förhoppningsvis så quittar folk direkt, för då får man ultimatpaket och sådär. Bra sätt att grinda fodder på. Så vi hoppar väl in med det här laget och ser lite hur det är. Vi testar, ska vi se, vad hette den? Den hette Sterling Silver här. Exactly Silver ska vi ha. Och det var ju inga problem för oss. Vi är Gota, Elanga och så vidare. Och vi kommer ju bara pusha på framåt från start bara. Vi hoppas att vi kan få någon match här och att det inte blir några problem som man säger. Jättekul att få problem till EA-serverna när man ska spela i videos. Men jag är ju ansluten, era jäkla muppar. Varför ska EA alltid skylla på PlayStation när de har något problem med sina servrar? Vi kollar vårt nät. Okej, nu kommer vi ut av problem. Jag förstår inte vad som händer. Skärper EA. Undrar hur bra lag folk har. Vi måste ju lira Silver Lounge och sånt där också för att få riktigt, riktigt bra spelarna. Alltså, det är ändå kul att använda ett svenskt lag slash allsvenskan. Och få det där på mitten så vi har Leo Väisänen i backlinjen. Måste ju kunna finnas någon bättre där också kanske, såklart. Men ändå ett roligt lag att lira med. Vi har ju Ergota och Elanga i det i alla fall, som är lite kunna. Totte Nyman är rätt snabb där uppe på topp. Och sen har vi Ayesh och sådär med några malmiter tyvärr. Men det var det. Kör vi då, se vad som kan hända när vi lirar den här matchen. Vi tar en sip Nocco här, sista sippen utav den här burken. Men se vilka jävla lag folk har. Vänta, får folk full kemi? Får folk full kemi i den här? Det är ju inte rättvist tycker jag. Man måste ju bygga laget, herregud. Du kan inte hålla på att få full kemi och grejer. Tror ni att det är first goal wins då? Jag tror inte det, Douglas. Jag tror inte du kommer kvitta alltså. Jättefint. Här kommer han, Elanga. Han glider igenom och så in till Totte Nyman. Det tror man aldrig man skulle höra, men han är för dålig. Det är den man har hört förut, Totte Nyman, att han är för dålig. Absolut liksom. Men fan, Ayesh. En jävla sopa. Finns ju en anledning till att du aldrig spelar. Vem är det som håller på att parkera bussen i Silver Sterling Lounge-grejen? Ergota då? Vad hände där? Kom igen. Hallå, överkörning på mitten. Titta, folk och gör de här Kevin De Bruyne och Pogba och liksom alla de här korten. Alltså, det är ju ändå
chockerande måste jag ändå säga. Är det gått den? Höger vänster fotar? Ingen aning. Han har skrivit på för Malmö. Snart. In bakom då boys, in bakom. Ska man behöva liksom spela seriös på såna här grabbar liksom? Kom igen bro. Här kommer han. Är det gotta? Nej! Jones! Är det Phil fucking Jones som kliver in där och tar bolljäveln? Oh, mycket fin tackling. Elanga hoppar vi. Ah, han är inte offside domar. Det är sjukaste jävla räddning jag sett i mitt liv. Hur fan tog han den? Det är som jag alltid är på det, med det här jävla game-modet i år med Silvers. Alltså, det går fan inte att göra mål alltså. Förra året då släppte ju målvakterna in allting i Silvers. Här räddar de allting. Strand, vi springer. Det är därför jag köpte en snabb vänsterback. Då tänker ni så här: snabb vänsterback, varför då? Ja men för att ta de där bollarna såklart. Kom igen bro. In bakom Totte, kom igen nu. Hallå, Beimo. Ah, det är mycket fin passning och så kommer Anthony. Ja men vad är det för räddning? Alltså den där tar ju inte ens guldmålvakter. Alltså hur fan ska man göra mål då? Nej men inte den också, ja, vad fan. Kom igen. Han har Pogba och allihop liksom. Ja vad fan. Alltså det är väl det mest värdelösa som finns dock. När de gör guldspelare till det här. Anledningen till att man vill ha spelare med silverspelare för att man inte ska använda samma spelare. Varför skulle man vilja spela med guldspelare med sämre stats? Det är så konstig grej va. Mycket fint. Langar av, vi går runt på kanten. Runt. Around. Titta där. Elanga. Anthony Elanga. Vilken lir. Nej men okej, okay. Det är som IRL, han kan inte ta beslut. Jag kör en gåta mot Dodo. Alltså det är den där högerbacken för fan. Han ska väl inte ha full kemi eller? Cyprien, det där kortet var ju helt jävla vansinnigt. Det är ju fan skulligt gamm på en silverspelare. Det tycker inte jag riktigt är okej. Frågan som vi förmodligen inte kommer få svar på. Är det så att det är first goal wins i det här gamemodet eller inte? Då släpper in ett mål och ta reda på det. Om jag skyttar. Hallå domaren. Han bränner den, det var ju offside. De bara, kom igen. Vakna nu. Elanga, upp till. Är det gott? Nej men. Jag gillar ju egentligen det här med Silverson. Men när han har 5 gånger bättre spelare, då är det inte lika kul va. Och så in bakom här nu då. Jag trodde inte folk hade bra silverlag. Alltså ska man komma in här och lira med bra lag? Vad fan är det för jävla fason? Hallå Anthony. Där ja, mycket fint. Nu då, in till. Nej men. Hallå! Vi får göra lite byten i halvtid här känner jag. Korta snabba på Totte. Då springer vi! Mot Phil fucking Jones, det där, han är 99 i allt. Vad är grejen liksom? Inte ens Minito hade ju... Minito var ju ett tag sedan i och för sig. Men ja, man har inte spelat FIFA på ett tag. Så det kan det bli så att man fortfarande tror att man har en Minito i klubben. Om man inte har en Minito i klubben. Så tänker man så här, man fick väl honom i Icon Pick? Nej, det fick man inte. Oj, oj, oj! Ja, det... Jo då! Jo då! Det är Totte för fan! Nej! Alltså hur är det möjligt att den där till slut går till målvakten? Jag förstår inte. Visst det är BS att jag får bollen, men vad fan, det är det sista jag tänkte skulle hända. Vad hände där då? Vad ska man behöva vara med om när man lirar det här spelet? Har vi i alla fall ett expected goal, det var ju kul. Nej Totte. Nej, det här blir inget. Vi kör Sulemana här. Sim Olsen istället för AI. Inte Elanga såklart, istället för Ayesh. Elanga måste vara på striker. En tecka lägger vi in istället för Euphoria här också. Nu jävlar, nu ska ni få se. Nu ska ni få se vad grejer är här nu. Nu är det pace här. Oj, oj, oj. Sulemana. Han har pace. He's got the pace. Och så in till Anthony. Alltså vilken lirare. Titta, han gör 1-0 direkt. Alltså det är för enkelt. Det är för enkelt. Har man lite snabba spelare, har man lite bra spelare, ja, då slänger man in dem på banan och så blir det mål. Kolla hur glad de blir också. Nej men vad hände där? Det verkar inte som att den här killen skickar den här matchen i alla fall. Då sticker vi in bakom Ergota mot Dodo. Dodo han kommer bränna den. Åh då. Ja det där kan man ju tänka sig, det där är ju orange kort. Men domar reagerar inte, så det är ju kul. Ta den där in och till banan där, det är faktiskt rätt bra lira faktiskt. Strand i position. Får och Hilvery. Åh, kolla på en teckas. Ja, titta där, vi spelar bara i luften. Ja, det är fotbollstennis alltså, runt motståndarna. Det är otroligt. Ja men, Väisänen, vad håller han på med? Han är ju för fan slut. Allvarligt talat, vad fan, vad, alltså, hur blir det där mål? Hur dålig är inte Kate här då? Han kan ju avgå. Alltså, det är snabb cell på den här, alltså. Det är snabb cell på honom. Kolla på Olsen då, dansk jävel. Jo, men han är ju snabb.
Han är snabbare än Henri här. Titta. Ja, titta. Nämen. Ja. Nämen. Ha. Alltså, igen. Och hans målvakt har gjort en jävla superräddning. Vad är det för jävla 10 000 coins målvakt han har i målvakt? Men det här med att det inte är någon kemi och grej. Det här, jag tycker inte om det här alltså. När Cyprien är speciellt, ska man behöva göra dem för att de konkurrera i det här game-modet liksom. Kom igen, bro. Ja, men vad fan, är det ingen annan som drar djupet för? Alltså, drar vi djupet där så är det ju mål. Han kommer skjuta här, jag mål. Ja, ah, det är fan nära att han gör mål på den alltså. Vilket är rätt ofattbart faktiskt, om man ska vara ärlig. Men mål blir nästan. Han spelar bara lite trötta dock, det gillar vi. Kolla, Alanga drar. Nej, men vi måste ju sätta den bakom backlinjen för han ska kunna löpa eller på lite yta. Kom igen. Där kommer han. Nej, men jag passar ju och så skjuter han. Vad fan hände där? Kom igen. Suleimani, Suleimani. En gammal Donna Famosa med Fabri Fibra. FIFA är 11, jag tror det. Aj, nu är vi i trubbel. Han kommer ju bara skjuta så blir det mål. Ja, det är en så jävla fin block. Titta där, nu kontrar vi boys. Nu kontrar vi in bakom, säger jag. Nu, den måste gå bakom backlinjen. Där ja. Nej, men inte bakom Dodo, för fan. Den måste gå bakom den här långsamma Phil Jones. Ah, men snälla. Hur går det här nu då? Ah, den är jättefin, men Dodo är ju svinsnabb. Man kan inte spela med en ytterback på mittback. Det är fan inte okej, okay, alltså. Jag får ju trauman från FIFA 21, alltså. Vad hände där då? En teka? Ah, jättefin. Ah, men va? Hur kan jag inte få behålla bolljäveln? Ja, ah, nu drar den över, tack. Har vi läget? Har vi läget att dra? Nej, kommer fucking Henry där. En teka, den är så viktig. Och nej! Hur? Olsen, kom igen för i helvete! Konstant press bara, upp. Vi måste göra mål, jag vill inte ha någon jävla förlängning skit här inte. Nej. Åh, jag får för fan hjärnsläpp på det här jävla spelet alltså. Jag får inte hjärnsläpp, jag får hjärnblödning. Den kapningen är fin, domen. Det är ingen rött, hoppas jag, nej. Men han kommer ju lägga in den här i mål, det är ju det som är det jobbiga. Nu tittar han här i mål på den här fiskbanken. Keita, vilken mål. Men det skulle inte varit hans... Ja, men snälla. Ja, men så får han en jävla hörna till. Om inte jag får tag på bollen här nu så kommer jag få fan få flipp. Jag satt på konstant press. Tag i bollen. Kolla! Det är fan ofattbart ju! Sitt! Stick! Ja! Nu kör vi! Avanti! För fan, följ med! Och så kommer den här jävla Dodo här nu. Men in bakom! Nej, men varför går den så kort? Jävla sopa! Men vad fan? Hur lyckas du missa den passningen, Baymon? Din jävla praktsopa! Nej, men hur missar han passningen? Jag förstår inte! Kom igen! Alltså! Aj, hjärnsläpp alltså! Aj, hjärnblödning sa vet inte. Åh, en jävla tilläggstid mot den här snubben alltså, som alltså inte fortfarande haft en målchans i matchen. Jag skulle säga att det var en målchans hans mål, det skulle jag säga, men alltså skottet, det är ju 0,0 i expected goals på den. Det är ingenting annat som kan diskuteras för fan. Olsen, du är så dålig ju! Alltså, och så drar du då! Och så nu! Och så kommer han! Suleiman! Alltså, gröntajman, allting, han räddar den! Här kommer han, Elanga. Inte en teka. Suleimana, nej. Här kommer han, Suleimana igen. Och bort. Här kommer han, Elanga. Nej, det är fan ofattbart. Kom igen. Och så. Och så står man och blockar rensningar. Och den bara studsar till mål. Fransson. Fransson, nej. Kom igen. Oj, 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 vi är i trubbel här nu. Offside, domar! Kom igen, vakna! Det är super offside! Nej, fan, det är helt sjukt typ. Alltså, åh, min högerback som springer ner där. Åh, ja, vi vänder det här, för fan, kom igen. Det är ju så orättvist, jag vet inte ens var jag ska börja. Ja, men de måste ju slås på utsidan, Baymo. Det är sjukt hur dåliga passningar de slår, alltså. Nej, men... Baymo, du är så dålig! Du är så dålig, Baymo! Det är 3-1 på grund av fucking Baymo, alltså! Jag håller på att få... Filip! In bakom. Men stanna inte där! Alltså, det är fan ofattbart!
Hur kan han stanna? Där, är det åtta? Är det mål? Det är mål, let's go. Vi tar målen, vi tar bollen. Kom igen nu för fan, upp. Ja, det var ju en svår passning att läsa, bra. Jättebra Lukas, jättebra. Han kan ju ta en touch i min riktning och det blir mål. Alltså det är ju fan vansinnigt. Alltså de är så dåliga på att passa. Alltså den är inte ens på väg dit för fan. De Bruyne alltså, tre baljer. Nej. Jag får fan inte behålla den ändå. Så du hur fan fick tillbaka den bollen? Där. Ja, kan vi göra ett mål då? Vi är moraliskt vinnare i alla fall. Elanga. Ja, det blir fan. Den lever fan. Kan vi flocka bollen en sista jävla gång då? Sista jävla kraften, boys. Elanga alltså. Vilken lirare. Nej. Det är nere i hörnet här nu. Ja, då då. Beimo, han lyckades med passningen. Åh, Elanga. En täcka. Nej! Jag försöker passa den, men det går inte. Nej, nu är det kört. Nu är det kört. Nej, men här kan jag inte få gå runt med målvakt. Det är inte okej. Ja, är det en match som jag såklart ska vinna. Eller som jag vinner normalt sett i alla fall. Men nej, det, jag ska inte säga. Jag är besviken. Jag är besviken på IE. Jag är besviken på... inte länge, han gjorde en fin insats. Men det är såklart ett skämt att jag torskar den här. Men det är som vanligt på det här spelet, det är ett jävla lotteri. Men jag får tacka för att ni kikade på videon, jag hoppas att ni gillade den. Glöm inte att ge den här videon en like och att subscribe till min kanal för mycket mer i framtiden. Ha det spännande.